jag tänkte säga god morgon här nu till er, men jag kom på att det är inte morgon för klockan är typ 3 snart. Melina kom precis hem från skolan och jag hjälper bara ramla. Vilken röst jag fick. Melina kom precis hem från skolan och jag har suttit med henne och gjort lite läxa. Men vad är det som händer? Så vi slipper göra den ikväll. Jag har jobbat hemifrån idag med YouTube och grejat med det. Och nu ska vi... Oj, ursäkta om ni inte ser mig. Men jag ska försöka knyta mina skor. Nu ska vi åka och hämta Devin. Sen ska vi åka och träffa min bror. Jag tror vi ska träffa Tarsan, eller Jiar heter han ju egentligen. Men jag tror ingen vet vem det är. Om vi säger Jiar, så vi säger Tarsan. Kolla, jag är så glad för att jag är färdig med min läxa. Vi ska hämta Devin först, så ni får hänga med oss. Vi kör en liten vlogg onsdag idag. Puss och kram, vi ses sen. Hej, ha det gött, hej. Nej, nu står det lågvatten. Ja, men ni kan göra vara snälla leken. Nej. Jo. Kolla här. Så börjar man säga man hårdare och hårdare. Fattar du? Man gör så här, man börjar löst. Vadå börjar löst? Du ska inte slåss här. Och sen slår det vid mig. Lär er inte utom mina barn, för de gör alltid dumma grejer. Vadå, vad sa du om Tarsan? Att han är en riktig jäkla polare. Varför då? Han är en riktig jäkla polare! För han dricker inte så lika mycket som du gör. Han dricker inte alkohol. Nej, han är jätteduktig, men jag är inte så duktig. Jag bjuder på mat idag. Nej, men du är. Jag bjuder på mat idag. Ja, nu har du sagt det. Alla följare vet att du bjuder på mat. Nej, okej då. 100 spänn ger jag på. Ja, vadå 100? Man ser ingenting där. Du får inte säga det där till honom att jag sa så. Jo, du ska säga det själv. Nej! Jo, kan du inte säga det? Nej, och kolla... mamma, nej! Nej, då går jag inte in. Jo, snälla då. Nej! Va? Men kom! Nej! Jag ska inte säga något. Kom nu! Jag lovar inte. Jag lovar inte. Nej! Jag lovar inte. Men han har gått! Han har gått! Kom! Hej. Hon sa att Tarsan är en riktig jävla polare. Kom, jag ska inte säga något. Han har gått, Tarsan. Han har gått hem. Kom. Nej. Men kom nu. Du ljuger. Ja, men ser han eller? Han är inte här. Du ljuger. Jag ljuger aldrig. Ja, det var han. Han ljuger, mamma. Det var han. Jag får han. Kom nu. Jag har inte sagt någonting. Kom. Kom inte det. Jag lovar. Tjo! Hur var det? Det var bra, hur går det då? Eller fram och sen fan, jag har lite ont där. Det funkar, inte så farligt. Ajajajajaj. Den här barnen. Ja, för fan vad gött, jag vill också. Jag ska ut nästa vecka igen. Japp, nu är vi här på Norrfärs jobb. Vi ska snart äta, tror vi. Ja, för vi är lite hår och dricka. Nej. Devin! Kolla, han ska vi dricka. Vi säger inget. Jo. Okej. Okay. Nu kom Lusse och Lusse. Lusse och Pulle. Tja. Ja, men i alla fall, vi ska snart äta så... Jävla organ! Ja. Har du släppt hår idag, pappa? Ja, det är nytvättat. Så... Guldlock. Ja, det är blått och grönt. Och alla... Grålock. Grå. Kolla, under är grå. Det är stålgrått. Det är ascoolt. Ja. Så vill jag ha mig på. Det är så det kommer bli så. Är det gött? Ja, det känns heligt. Heligt. Inte så värst, men jag klarar. Ja, det är tufft den här. Jag vill inte det riktigt. Jag vill plåga lite. Jag fattar att det är pallar. Alltså jag vet inte heller hur det är. Det är ok liksom. Men där också av alla ställen. Mitt ja, benet kan ju säga. Det är så här. Det är otrevligt, men jag kommer inte vika så här. Here we go.
Here we go car. Let's oak, gang. Let's oak. Du, du kör för snabbt. Vadå för snabbt? Ja, det finns ingen hastighet här. Det är helt immigt ute och så är jag helt blind. Men det är inte du som kör som tur är. Så... Nej, men jag känner ju av att det blir... Du kan inte köra så mycket i kurvan igår. Oj, vad det går i kurvan igår. Vem fan kom på det? Det lät asfult när ni sa det. Oj, vad det går i kurvan igår. Jag vet inte ens. Du kan börja säga det från ingenstans. Nej, men tänk inte på henne då när han sitter där helt inklämd. Tänk inte på mig. Helt inklämd i bordet. Jag sitter fan i kurvan. Det här är... Oj, nej. Pasta! Pasta carbonara. På ett pastaställe så tar du den tråkigaste pastan som man kan ta. Men det, jag trodde Devin ville ha den, det var därför. Fett! Ja, det är tungt tänkt sen när man kopplar allting. Han gjorde det igen. Ja. Han gjorde det igen. Den blev tvetung. Krullade det borta. Nej, oh, nej, det var jag som visste det. Och supporten var faktiskt som stod i sidan. Jag var ja, jag stöttade han. Ja, vet du vad hon sa? Hon bara, Krölje, hon sa morfar, varför trycker du inte in nålen hårdare? Och han stod så här, han bara, va? Ska det vara så taskigt? Hon bara, nej, jag menar inte så. Hon bara, jo, du menar att det ska göra ont, vet du. Det var bra, det är inte dåligt. Det är inte dåligt. Fyll taschen på YouTube. Jag länkar i beskrivningen. Filmar jag. Vad säger den då? Ser jag bra ut i kameran? Ja. Vloggen är vloggen. Okej, vänta. Men jag är sämst på att shuffla. Nej, du är inte. Okej, kolla här. Snyggt. Så, alldeles strax så får ni se det på 3, 2, 1, nu. Snyggt. Snyggt. Hej, jag heter Anders och jag är från Göteborg. Vart är du ifrån? Slut. Heter jag inte Anders? Lite Anders heter jag väl. Ja, kan man säga så här, i min själ heter jag Urban, ja. Och jag är 29 år, ja. Och vet att alla tror att jag är 30 år, alltså. Jag börjar bli less på det, jag börjar bli less på det. Hur jag är 22, är du? För att få folk att förstå, jag är 22. Är du 22? Alltså, börjar du också. Jag är 22, ja. Nej. Jo. Nej, det kan inte vara sant. Ja. Nej. Ja. Nej, problemet du, är det att... Så mäter sig ut att vara äldre än din mamma. Ja. Tarzan, så hade jag kunnat vara nej, din pappa. Nej, nu ska vi dra hemåt och sova. Barnen ska gå och lägga sig, så vi ska säga hej då. Här är två tjejer som vill säga hej då. Hej då. Så, glöm inte. Prenumerera. Prenumerera och kommentera och likea. Bra! Ja. Hej då allihopa! Ha det! Ha det! Ciao! Säg hej då. Hej då!